Ja, Korpen då har ju pingisträningar för allt från nybörjare till lite mer avancerad. Det finns olika grupper och syftet är väl att alla är välkomna och vi tränar för att det är kul. Det är både killar och tjejer med i blandade åldrar från 25 upp till 70 typ. Tränar en gång i veckan, går igenom allt ifrån teknik och fotarbete och skruv och matchspel och dubbelspel och ja. Det som är viktigt här nu, den som jobbar, att man verkligen rör sig härifrån och ut. Så man inte står och sträcker sig, utan hela tiden jobbar, tar ett kliv, jobbar och sen när bollen kommer här i backen och ni träffar här. Nej, men jag tror att många idag vill röra på sig och motionera på något vis. Sen kanske inte alla gillar att gå till gymmet eller trängas, utan man vill utöva något som man tycker är roligt. Plus att det blir liksom en gemenskap och det är socialt och ja, man kanske har spelat när man var yngre. Så lätt att hitta tillbaks. Alltså många vill ju bli bättre, men jag tror inte att det är syftet när man anmäler sig, utan då är det bara en kul grej liksom en gång i veckan och ett sätt att motionera på. Sen under gången så tror jag vinnarskallen kommer fram i många och man tänker att jo, men man vill ändå spela lite matcher och jämföra sig med andra. Nej, jag började ju då när träningsformen startade så började jag vara med direkt 2012 och sen så började jag då för att det fanns ingen möjlighet att börja i ett lag, i ett seriespelande lag, så var det helt omöjligt att börja med tanke på att de är så mycket bättre och så hög nivå jämförelsevis. Jag vet inte. Alltså jag vet inte varför klubbarna har så svårt att ta in nya äldre. Jag antar att det inte, de vill ju prestera, så då är det väl inte lönt för dem att ta in de som är äldre som spelar. Även om det på sikt kanske skulle locka att deras barn och sånt kanske börjar tidigare, men annars så vet jag inte. Men det är väl det att det är svårt att känna sig välkommen när man alltså om du ringer en klubb och så är det som, alltså man blir lite som ett barn, även om man är lite äldre så är det eller så är det lite jobbigt att behöva ringa och fråga en annan i samma ålder och fråga om man får vara med. Så det känns som att man blir liksom 10 år igen. Och här är ju alla välkomna, så det är som Julia har ju varit jättestort stöd för alla, tror jag. Alltså att hon och alla har verkligen varit välkomna att få vara med. Och det är mycket därför man kommer hit, för det blir bra gemenskap.